polisförhör. De är inte kloka. Fotbollsförhörarna eller poliserna? Men du, du måste kolla för nu jävlar tänker jag ge hjälp. Let go of me! Ja, jag ligger och kollar hela tiden. Jag lämnar inte TV:n. Nej. TV3 kommer älska dig för det här kan jag säga. De måste sluta dig för detta. Kolla. Nej. Du har ju låst in honom. Det måste vi. Varning skulle jag vilja säga. Nej. Jag ska ge en frispark. Det blir klämt mellan två spelare. Dominic eller La Carolina som var ett lärskap. Man bara skockar på det. Men det finns det. Det är sitter sagt i förbundska. Det är det som har sett ett lag som är avklätt, men det här var lite av en lika med hela. Ja, de kan inte glädjas åt matchen, för det är ju så inte något särskilt. Så där skulle inte bli sant. Nej. Får jag gratulera till din medverkan i blåsningen. Det var en verklig fotbollsfest som du blev bjuden på, Dominika. Ja, jag har verkligen aldrig uppskattat fotboll mer än här någonsin. Men jag tycker ändå att det säger mer om Jean-Pierre än om mig att jag blev blåst. Han är så här, han är kapabel till allting. Ja. Och att jag trodde på det här, det är för att jag känner Jean-Pierre så väl. Mm. Det är bara därför. Såg ni vilka prominenta statister vi hade? Sean Connery och flera höjdare inom internationella fotbollsrörelser. Ja.